Silicon Valhalla är på riktigt. Det finns både talang och kapital. Men vad Sverige kanske saknar är en tydlig vision och en strategi för AI. Det vill dagens gäst ändra på. Hon är professor i ekonomisk historia vid Lunds universitet. Hon har varit rådgivare till EU-kommissionen, OECD och Världsbanken. Hon har varit vetenskapsråd i Kina, ledamot i statens AI-kommission och sommarpratare. Och nu kan man säga att hennes karriär har nått sin höjdpunkt nu när hon får vara med i en AI till kaffet. Det ska bli väldigt spännande att prata om Sveriges visioner inom AI med Ingenjörsvetenskapsakademins vd Sylvia Schwag-Serger. Kära lyssnare, varmt välkomna till en AI till kaffet. Jag heter Marcus Weiland och med mig idag har jag Sylvia. Välkommen. Tack. Vi på Savantec där jag jobbar är ju medlemmar i IVA, men jag misstänker att det finns en hel del lyssnare där ute som inte vet vad IVA är. Kan inte du berätta lite? Men det gör jag gärna. IVA är Sveriges kungliga ingenjörsvetenskapsakademi. Så vi har ingenjörsvetenskaperna och faktiskt de ekonomiska vetenskaperna. Det finns ju ett antal kungliga akademier. Och vi är världens första ingenjörsakademi, men ett av de yngre svenska akademierna, så kan man säga. Det är ganska häftigt den kombinationen. Ja. Så jag tror det speglar på något sätt att Sverige länge har varit ett ingenjörsland och tyckt att ingenjörsvetenskap är viktigt. Ja, det är ganska häftigt för att det är en lång tradition och väldigt många länder vända sig till oss för att de nu förstår att en akademi för ingenjörsvetenskap är inte fel att ha i dessa tider. Precis, och kunskap är viktigare än någonsin. Ja. Och sen så tänker jag, vi är ju i ett enormt skifte just nu med AI och med robotik och allt det här som händer. Som, hur ska samhället ta till sig det? Hur ska man förhålla sig till det här? Och där behövs den här vetenskapliga. Ja, men det behövs. Och samtidigt gillar jag också med den här akademin, och jag har varit vd där i drygt ett år, men vår motto är ju teknik i mänsklighetens tjänst. Och jag tror det är precis det som jag tror också ni har försökt göra med den här podden. Att förstå, det handlar inte bara om att förstå tekniken för teknikens skull, utan att sätta det i en kontext. På tal om robotik då, Kina, Japan och Sydkorea, de leder ju väldigt mycket utvecklingen inom robotik. Och jag såg i en debattartikel som ni skrev här att 2022 så levererade Japan 45% av världens alla industrirobotar och mer än hälften av alla installationer sker i Kina. Alltså, hur står sig Sverige och Europa? Vi är ju verkligen en stark ingenjörskontinent och ett starkt ingenjörsland här i Sverige. Alltså utan att kunna all fakta, så varför jag skrev den här artikeln är för att jag ser hur otroligt målmedvetet de här asiatiska länderna, Kina, Sydkorea och Japan, utvecklar inte bara industrirobotar utan även humanoida robotar. Och det var väl lite personligt nästan att jag har ju vistats en del och befattat mig ganska länge med Kinas teknikutveckling. Men där man känner att det här kommer, vare sig man vill eller inte. Det kommer av olika skäl, inte minst i västerländska demokratier för att vi har en sjunkande befolkning, en åldrande befolkning. Så jag menar, humanoida robotar tror jag är framtiden. De kommer att komma. Och varför jag skrev debattartikeln bland annat var för att jag känner nu domineras utvecklingen framförallt av humanoida robotar, kanske inte lika mycket med industrirobotar, av just de här asiatiska länderna. För mig blir det en sån tydlig illustration och visualisering av att hur viktigt det är att länder som Sverige och regioner som Europa som tror på individen och friheten och demokratin, att de måste vara med på framkanten av den här utvecklingen för att, som en sociolog sa, technology is society made durable. Så tekniken speglar samhället. Och då är det otroligt viktigt att till exempel de här humanoida robotar också speglar det samhället vi vill ha. Verkligen. Som främjar individualism och frihet och demokrati.
Det händer ju mycket också med industrirobotar nu, tänker jag, att när man bygger in AI i de här robotarna så får de andra förmågor. Yeah. Förut så om man satte ABB-robotar eller någonting sånt här i en industri, då är den instängd i en bur och ingen får komma i närheten av den och den gör samma repetitiva saker om och om igen. Yeah. Men de här nya Dark Factories som byggs i Kina och så i Shenzhen, de är väldigt flexibla. De kan ta sig an nya uppgifter. Ena dagen kan de bygga en elektrisk tandborste och andra dagen så bygger de en annan produkt. Exakt. Och det är så intressant för att på något sätt är det också en illustration på det vi menar med general purpose technology, eller hur, som AI är. Att jag tror det är nästan ibland bara vår föreställningskraft som sätter gränser för hur man skulle kunna nyttja robotar när man kopplar ihop dem med AI. Och därför återigen känner jag bara att det är så otroligt viktigt att vi är på framkanten både med tekniken men också med vår förståelse vad det gör med samhällen och vad det gör med människan. Vad skulle vi kunna göra för att inte hamna efter inom robotik i Sverige? Alltså, det är en sak som jag tänker på väldigt mycket, att till exempel robotiken men också AI rent generellt, det är teknik, eller det ser vi idag att många av de här banbrytande teknologierna eller de som kommer nu, de är skalteknologier. Det kräver otroliga investeringar. Och det är ju det som asiatiska länder och USA av olika skäl kanske har varit otroligt bra på, att verkligen ösa in resurser. Precis, och det är det som, exakt, och jag tror det är en utmaning för länder som Sverige som har varit väldigt framgångsrik i en världsordning där storlek inte var det viktigaste, utan det viktigaste var att man var agil och konkurrenskraftig och kunde anpassa sig snabbt till förändrade marknader eller marknadssituationer. Men nu går vi in i en tid där dels storlek räknas, alltså hur mycket man investerar i den här tekniken, men också tillgång till data. Yeah. Och sen lite det här first to the goalpost, alltså att den som liksom först når en viss teknologisk mognadsgrad, ett land, att de verkligen sätter standarderna för resten av världen. Och det tror jag inte vi har varit med om på samma sätt tidigare. Det är ju spännande att se hur EU reagerar här inom reglering. Att, att vi har fått GDPR, vi har fått AI Act. Det har varit mycket fokus på att men vi reglerar och sen får resten av världen anpassa sig till de här regleringarna. Och Ja, och det är en jätteintressant fråga där jag faktiskt ärligt talat är lite kluven. Alltså jag känner... Vi är ju också, Europa tycker jag är en region som kännetecknas av en mogen demokrati där vi vill att tekniken ska verkligen vara i mänsklighetens tjänst. Men just nu, det finns någonting som heter Collingridge Dilemma som beskriver egentligen att regeringar har störst makt över en teknologi när de förstår den som minst. Och jag tror det vi har gjort här med AI i Europa, att vi har liksom varit väldigt tidiga med att försöka reglera den. Innan vi riktigt förstår. Innan vi riktigt förstår den. Och sen det andra, jag säger inte att det alltid är fel med regleringar, men jag tror vi har dubbelproblem. Dels har vi varit lite snabba med att reglera innan vi förstod den. Och dels har vi inte kompletterat. Det hade varit en annan sak kanske också om vi hade kompletterat ett regelverk med offensiva investeringar. Och nu har vi bara gjort den ena delen jämfört med andra regioner. Och det blir lite som ett fotbollslag med bara domare och inga utespelare. Exakt. Och jag tror det är det vi lider av. En annan del, och där staten kommer in och kommer att spela en väldigt viktig roll, tror jag i alla fall, det är ju när vi kommer till själva arbetsmarknaden. Ja. Och frågan är hur vi ska rusta oss för den förändring som det här kommer innebära. Vi ser ju lite grann nu, men det är ju troligt att den här förändringen kommer att bli rätt så stor. Ja, jag känner också, det är lite sånt, tyvärr är det fortfarande en känsla, för att när man pratar med forskare eller med utredare så säger de att vi ser inte det, vi har inte statistik än för att riktigt förstå vad som händer med arbetsmarknaden, vad AI gör med arbetsmarknaden. Men jag tror vi alla förstår att det kan bli något riktigt stort. Och vi vet inte exakt hur det kommer att se ut. Och ett exempel är ju det här lite i våra vänskapskretsar, att vi ser till exempel unga systemvetare som går ut från universitetet, att de har haft svårt att hitta jobb. Och det vi inte riktigt vet just nu, är det konjunkturen eller är det AI, alltså är det här skiftet. Men det som jag tror vi måste tänka på mer är att om vi nu köper att det är teknikskifte som kommer kunna förändra arbetsmarknaden i grunden, inte minst som vi vet att det inte bara
lågkunskapsyrken eller vad man ska säga som kommer att drabbas. Men alltså jurister eller läkare. Verkligen. Då är det ju otroligt viktigt att vi inte bara säger att vi har inte data än. Utan jag känner ibland, som jag sa, att det är som att sitta på en strand och känna det här. Jag tror det kommer en tsunami, men jag måste sitta kvar här. Tills vattenytan börjar stiga. Exakt, för att då har jag datan som jag behöver för att agera. Och jag tror på något sätt måste vi ändra mindset här. Det kan inte vara så svårt. Och Sverige är väldigt bra på data. Men det som är lite läskigt här tycker jag, det är just om man tar jurister eller läkare eller den typen av yrken, så du har 5 års universitetsutbildning. Det går ju inte att ställa om jättefort heller. Nej, precis så är det. Och jag har ju ansvarat för grundutbildning på ett av de större lärosäten i Sverige, på Lunds universitet. Och där såg jag ju att det tar tid. Det tar tid och det kanske med rätt. Det tar minst 5 år, men förmodligen tar det längre tid. Exakt, alltså ibland tar det 2 år för att ta fram en ny kurs eller ett nytt mastersprogram eller ändra i kursplanen väsentligt. Och sen tar det 5 år innan de kommer ut. Exakt, som har upplevt den ändringen. Ja, men precis. Så jag tror här har vi en ganska stor utmaning, och det vi ser ju är att länder, man kan tycka mycket om det amerikanska utbildningssystemet. Och jag har många synpunkter om det. Jag har själv utbildats i USA. Men det de gör väldigt bra är att utbildning är ändå ganska konkurrensutsatt. Så liksom USA har ju legat i framkanten när det gäller utveckling av nya program och nya kurser. Och det är på grund av att det har funnits så stor konkurrens. Och konkurrens mellan universitet framförallt. Ja, och jag tror inte vi ser det på samma sätt. Utan vi ser ju att det är ganska stor likhet i utbildningsutbudet. Det är spännande. Där finns det ju jättemycket möjligheter, tänker jag nu, alltså för olika skolor att kunna sticka ut på olika sätt och ta olika riktningar, som vi verkligen inte vet hur framtiden kommer att bli. Nej, och jag håller helt med. Och jag tror en viktig fråga är ju också den här balansen mellan att låta unga människor välja, vilket jag tycker är viktigt. Men å andra sidan, jag känner igen det när våra barn, min dotter pluggar just nu i USA och har tid att plugga på andra ställen. Men jag tror unga människor just i den här osäkra världen som vi lever i, de vill ha lite vägledning också. Är det viktigt att jag läser humaniora just nu? Eller är det bara bortkastade pengar? Så jag tror att hitta den här balansen om hur vi som ändå har varit med ganska länge och sett olika skiften, att vi kan säga, nej men det kanske inte är fel att ha vissa grundkunskaper i de här ämnena. Och sen ska du specialisera det. Så jag tror inte man gör alltid alla en tjänst genom att bara säga antingen får du plocka exakt vad du vill. Nej. Eller så går du in i ett ganska styrt program. Så vi måste hitta något däremellan. Mitt tips i alla fall till eventuella unga lyssnare är att humaniora kan nog bli väldigt viktigt i framtiden, tror jag. Jag håller helt med dig. Har du läst humaniora? Nej, det har jag inte. Jag är tekniker. Fast jag gick på Handelshögskolan ett Executive MBA-program. Så jag har fått lite av i alla fall affärssidan. Men jag hade tyckt det varit väldigt kul. Jag har läst mycket filosofi själv. Liksom. Ja, men filosofi är en väldigt bra början. Exakt. Jag tror också, jag tror det här kommer att vara helt avgörande. Att man förstår grunderna i hur ett samhälle är uppbyggt och fungerar, i hur en stat fungerar, men också hur människan bygga ett samhälle, så är det här en perfekt tid. Det är det, och en avgörande tid skulle jag säga. Men det är jättesvårt att veta vad man ska säga till sina barn, tycker jag. Alltså min dotter är 11, sen har jag en son som är 7 också. Men liksom, vad ska jag lära henne? Jag tänker så här, självförtroende och kärlek och sådana grejer, det är säkert bra, men rent när hon sen ska välja, det är inte så lätt. Det är inte... Fast det kanske aldrig har varit. Nej, det kanske aldrig har varit, men jag tror just nu när tekniken komma in på ett så avgörande sätt i så många olika delar av vårt liv. Alltså i vår nationella säkerhet, vår ekonomi, hur vi lever dagligen. Då tror jag att det är kanske viktigare än någonsin att kunna sätta det i en större kontext. Så jag skulle nu gärna se att vi uppmuntrar unga människor, eller alla människor, att ha lite grundläggande kunskaper. Dels i tekniken, alla måste förstå ungefär vad AI går ut på. Men också vice versa. Engagera sig. Och också nyfikenheten. Jag tror det är det vi måste verkligen... För om man blir rädd, då blir man inte nyfiken. Precis. Det här förslaget som du har kommit med, om man nu går tillbaka till vad statens roll skulle kunna vara, med att ha en teknikminister som kanske kan samordna utbildning, arbetsmarknad, industripolitik. I mitt perspektiv låter det jättebra. Men berätta lite om hur du tänker kring det här. Ja, men jag tänker så här att
ställa till exempel frågor väldigt mycket till regeringskansliet men också till riksdagsledamöter. Hur diskuterar ni teknik och var? Och då får jag alltid svaret, ja men tekniken kommer in lite här och var. Eller hur? Men just det här som jag nämnde innan, om man bara tar till sig att om det stämmer, det här Carling Ridge dilemma, det vill säga att staten har mest makt över tekniken när man förstår den som minst. Det har ju otroligt långtgående konsekvenser för hur man bör förhålla sig till teknik. Och då menar jag inte bara till enskilda tekniker utan teknik som fenomen. Och det vi var inne på innan, för att kunna ta del eller för att kunna säkerställa att ett samhälle gynnas av teknik så krävs ju, och ganska fundamentalt, det krävs nyfikenhet, det vill säga att människor vill använda den och där spelar staten en roll, det har vi sett i historien. Det krävs såklart grundläggande investeringar i baskunskaper men också djupa kunskaper, eller hur? Så att man kan vara med både på djupet och på bredden i de här diskussionerna. Och jag känner just nu att väldigt konkret, vi har lite svårt att hänga med i teknikutvecklingen. Och när man tittar på Asien så lite förenklat kan man säga, i Asien har ju Sydkorea, Kina, Japan har satt långsiktiga teknikutvecklingsplaner. Och sen har Finansdepartementet skaffat budgetutrymme för det. För det i våra ekonomier eller demokratier är det ofta så att det är Finansdepartementet som sätter budgeten. Och sen kan olika departement sätta igång med hur de vill fylla den. Eller hur? Och jag tror, utan att säga, det handlar inte om att vi ska planera teknik. Men hela tiden handlar det om hur ska vi skapa förutsättningar för att människor vill använda den och kan använda den utan att det undergräver samhället. Och hur ska vi liksom rama in den? Jag gillar ju också den här kopplingen till utbildning. För att idag så känns det som att utbildningsfrågan är helt avskild från liksom näringslivspolitiken. Alltså det är ju framtidens Sverige som ska byggas inom utbildningspolitiken. Verkligen. Och då kan man å ena sidan då säga att AI är jätteviktigt, vi måste satsa på det och liksom klippa band och prata om de fina satsningar som görs där. Samtidigt som man säger att i skolan ska vi inte ha någon digital teknik. Ja. Det är viktigt att där får vi bort alla skärmar, nu ska vi tillbaka till pärmen. Det går ju inte ihop liksom, och det är därför jag gillar det här förslaget. Sen om det ska heta teknikminister är jag inte säker på, men det behöver finnas någon som samordnar de här. Jag håller helt med, och titta på helheten. Eller hur? Och jag upplever ju Ulf Kristersson är ju jättepositiv till AI, absolut. Ja, det upplever jag också. Men samtidigt, samma regering är väldigt negativ till teknik i skolan. Och det är väldigt intressant. Och det är väl någonting vi också ser, alltså överlag ser vi ju att just det här systemperspektivet på att en teknik är ju inte bara investeringar i forskning. Och det är framförallt inte bara inom akademin som tekniken utvecklas utan i allt större utsträckning också i näringslivet. Så liksom att få ihop den här helheten, och också hur kan offentlig sektor hänga med i teknikutvecklingen, vilket är helt avgörande för en demokrati. Det här glappet får inte bli stort eller för stort. Så därför tror jag att det här... Men vad jag ville säga är att jag tror någonting vi ser i många länder just nu, det är att det är svårt att få det här systemperspektivet. Och jag tror inte det underlättas alltid heller av koalitionsregeringar. På tal om det då, regeringar, så du satt ju med i AI-kommissionen och Mathias Sundin till exempel, vi har haft flera som var med i kommissionen, men han har ju varit väldigt uttalat negativ till hur det har gått med implementeringen av de här sakerna. Att det är liksom tempot, storleken på satsningar och så vidare, liksom inte i proportion till behovet. Hur känner du kring det? Men jag känner både och. Alltså jag upplever att det finns ett tänk på regeringskansliet, alltså där man verkligen har tagit till sig våra rekommendationer och tittar på dem och funderar på hur man kan omsätta dem. Sen kan jag ju också tycka att jag hade gärna sett att det hade gått lite fortare. Det ska komma en strategi i år. Ja, exakt. Och vi var ju väldigt noga med att försöka leverera i förtid. Det var ju mest en symbolik, men för att säga det här är en annorlunda tid, eller hur? Alltså, då måste vi också ändra våra sätt att jobba. Så jag tror man befattar sig med det ganska systematiskt, och där tar det också tid, också i en mogen demokrati. Men det som jag känner är att världen rör sig så otroligt fort, och det är så många länder just nu som positionerar sig för att som gärna vill visa att de är på framkanten när det gäller AI. Och när jag förberedde mig för detta, så jag tror du och jag, vi pratade också om att
Sverige ligger otroligt bra till när det gäller privata kapitalinvesteringar. Men det är inte alla som vet om det. Så vad jag menar är, det är inte bara att omsätta politik, utan det är också vad man sänder för signaler. Alltså hur visar man den här ambitionsnivån? Och den kanske inte kommer fram lika tydligt, kan jag känna, som den kommer fram i andra länder som verkar vara otroligt skickliga på att framstå som om de har hög ambitionsnivå. Nej, precis. Ja, det är, som du säger, alltså Stanford publicerar det här AI-indexet vid namn Global AI-index, där Sverige ligger på 4:e plats när det kommer till private venture capital till AI. Och det är ju inte ens, funderade på om det var i förhållande till per capita, men det är det inte, utan det är liksom absoluta tal. Och det är otroligt imponerande. Ja. Och jag tror vi har andra sådana siffror som jag inte tror... En annan siffra som jag tror väldigt få vet om är liksom, vi vet ju alla att investeringar, inte minst näringslivets investeringar, forskning och utveckling är avgörande för ett lands konkurrenskraft. Och när man tittar på de 2000 största företag i världen som investerar i, alltså de företag som investerar mest i forskning och utveckling, då ligger Sverige på plats 3 absoluta tal i EU. Ja. Bakom Tyskland och Frankrike, vilket är ju långt mer än vad det storlek skulle egentligen. Verkligen. Så jag möjligtvis geografisk storlek. Exakt, men inte befolkning. Nej, så jag menar, jag tror vi har ett antal sådana benchmarks där Sverige ligger otroligt bra till. Men då kommer vi också tillbaka, jag som själv är invandrad till Sverige, jag kan känna, alltså man ska inte underskatta signaleffekter. Vi lever i en tid där många smarta människor funderar på var de vill bygga sin framtid. Och då funderar på var ska jag investera mig själv, alltså liksom min tid. Var ska jag bygga min familj? Var ska jag liksom bygga min karriär? Och då är det ju otroligt viktigt vad man som land utstrålar för intresse. Ja. Och säga till dem, ni är välkomna här, vi vill ha er talang, ni behövs. Ja, ni behövs. Vi vet att ni behövs om vi ska bygga Sverige som liksom... Och inte vi och dem. Nej, och inte liksom... Jag känner den här signaleffekten är otroligt viktig. Och återigen, Sverige är inte alls oattraktiv, men väldigt många länder positionerar sig ganska offensivt just nu i rekrytering. För att attrahera den här talangen. För samtidigt, det finns ju jättemycket styrka med att bo i Sverige också. Ja. Vet vi vilka teknologier där Sverige är starkt idag? Ja, men det är det intressanta att jag tror att olika forskare och olika företag vet ju exakt hur bra de är inom vissa teknikområden, men jag skulle hävda att vi inte riktigt har det här den här systemkunskapen om hur man ska beskriva Sverige som teknikland. Och det är därför bland annat IVA gav ju en tankesmedja och en forskare i Bryssel i uppdrag att ta fram en teknikanalys. Och de är ju samma forskare och tankesmedja som tog fram samma analys för Draghi-rapporten. Precis. Och det är väldigt intressant att se vilken respons vi har fått. För att jag känner responsen har varit otroligt positiv. Sen kan man alltid diskutera, liksom, spegla det i Sverige på mest akkurat sätt. Och finns det saker som vi borde titta på? Vi tittar på patent, eller de tittade på patent, på publikationer och på kapitalinvesteringar, alltså riskkapitalinvesteringar. Men 2 saker skulle jag vilja säga med det. Jag tror bara att vi får igång det här samtalet nu kring olika tekniker. Till exempel att Sverige är otroligt bra på syntetisk biologi. Det visste inte jag innan. Det kanske jag borde ha vetat, men jag visste inte det. Men att där finns fortfarande en potential att göra mer på kommersialiseringsfronten till exempel. Jag tror det då kan man börja föra ett samtal, ett lite mer... ett upplyst samtal. Och sen har jag också sagt, det var också intressant för att när vi släppte rapporten så blev det stor respons också på EU-kommissionen. I och med att vi är första medlemslandet i EU som har beställt en sån rapport. Okej, så det är ingen annan EU som har gjort det här? Det är ingen annan EU som har gjort det. Och jag tror hela syftet med detta var ju bara att jag kallar det för en conversation starter, så att vi nu kan börja verkligen ha de här samtalen. Inte bara tekniknördarna utan även beslutsfattare på alla möjliga nivåer i offentlig sektor. Liksom, okej, men hur bra är vi i robotik? Var finns de viktiga företagen i robotik och hur ser patentpopulationen ut till exempel? Så som sagt, jag tror det var en intressant byggsten och där vi har fått höra att den diskuteras nu i väldigt många olika sammanhang. Den rapporten finns den på IVAs hemsida? Den finns på IVA inklusive 1800 grafer som man kan titta på. Underbart! Som man gärna kan göra. Ja, under en helg kan man fördjupa sig. Exakt. Ja.
Jag tänker, nu pratar man om Silicon Valhalla. Liksom. Det är nu det händer. Ibland kanske hela Norden, ibland bara Stockholm. Vi har alla de här fantastiska startups, Lovable, Ligora, Sana Labs, Tandem Health och så vidare. Har vi något liknande på gång här nu som Silicon Valley? Alltså jag tror vi har något otroligt spännande på gång. Jag skulle vilja säga att jag tror det är inte helt likt Silicon Valley, och det ska vi inte heller försöka eller härma för mycket. Alltså vissa saker är väldigt positiva, men jag tror vi har något otroligt dynamiskt och spännande på gång som också reflekterar att ett land som Sverige som bryr sig om social hållbarhet och ekologisk hållbarhet och en grön omställning kan få till en sån dynamik. Där återigen tror jag det är en väldigt viktig signaleffekt. Att man kan omfamna teknik och vara framgångsrik så som många företag nu är, inte både de stora och de nya. Så att man är med liksom i den här dynamiken utan att behöva göra avkall. Och jag är fantastiskt glad att de här bolagen också verkar stanna kvar i Stockholm. Ja, och att de har köpt in sig på att det här representerar, Sverige representerar och Europa kanske representerar någonting som de vill vara med om att bygga. Och många av dem investerar redan i nya startups. Liksom, så att det finns verkligen ett ekosystem. Ja, jag tror också det. Och jag tror det, återigen, det är något som vi pratar ju ofta om våra svagheter eller våra utmaningar, men också en sak som jag tror vi borde tänka på mycket mer är vad har vi för unika styrkor? Och hur kan vi främja dem ännu mer? Inte minst i dessa geopolitiska tider. Alltså Kina och USA, på tal om geopolitik, dominerar ju verkligen inom AI. Du har varit teknik- och vetenskapsråd vid ambassaden i Peking. Hur kommer det sig att liksom Kina har blivit så framgångsrika inom AI? Jag tror det är en ganska unik blandning av såklart en stat som inte behöver bekymra sig så mycket om valresultat vart fjärde år. Alltså, som har satsat otroligt offensivt och långsiktigt. Det är det jag tror vi underskattar. Så det är inte bara att de inte är en demokrati och kan peka med hela handen. Det är en sak. Men det andra är att de skapar långsiktighet också hos investerare och företagen, för att de har pekat ut vissa de har ju sådana 15-årsplaner för teknikutveckling. Och när de pekar ut, och då vet alla att vart signalerna går. Då vet de också att de ska anpassa regleringar, investeringar ska rätta sig enligt, så att det kommer liksom den här linjen ligger. Det har de gjort. Sen har de kombinerat det med en verkligen mördande inhemsk konkurrens. Så de har den här intressanta blandningen. Så det är en extrem fri marknad ur ett perspektiv. Precis. Och samtidigt en extremt planerad strategi och riktning. En tydlig långsiktighet. Och sen ska vi inte sticka under stol med att de också subventionerar sina företag enormt. Och jag tror det är en sak som vi också måste förstå i Sverige. Att Sverige har ju länge kunnat leva på att vi har företag som konkurrerar på en fri marknad. Men när marknaden inte längre fungerar så som den har gjort, det vill säga att andra länder jobbar med fördelar. Exakt. Då måste vi tänka om. Det där, jag var på KTH här i fredags och på en stor workshop som handlade om fysisk AI och hur Sverige kan bli ledande och sådär. Där var det många som lyfte statens roll liksom, i form av pensionssystemets pengar och i form av upphandlingar. Och så. Vad tror du om de möjligheterna? Liksom? Jag tror de har varit konstant underutnyttjade i Sverige och i Europa. Alltså inte det här med pensionspengar har ju Sverige varit rätt bra på när det gäller att investera eller främja att man kan investera sina besparingar i företag. Där ligger ju Sverige mycket bättre till än många andra europeiska länder. Precis. Men när det gäller offentlig efterfrågan, för att det är också det som länder som Kina men också USA traditionellt har gjort bättre. Att man liksom har inte bara investerat i forskning och utveckling utan man har liksom försökt vara first customer. Och formulera efterfrågan. För Sverige funkar det dåligt för att vi är så små, men för EU är ju en stor marknad. Så om man faktiskt skulle kunna säga i EU att men vi ställer krav på europeiska molntjänster eller vad det nu är för någonting, då skapas det ju en marknad direkt. Ja, och det är ju det som forskare, innovationsexperter som Mariana Mazzucato pratar om, market creation. Alltså ibland måste du skapa en marknad. Sen finns det ju
en anledning till varför vi inte har gjort det i Europa, för att vi har offentliga upphandlingsregler som handlar om att just främja konkurrens. Men återigen, nu börjar vi komma in på ett nytt spelplan där det handlar om att få kraft från efterfrågan. Och därför måste vi ha, det är därför jag alltid pratar om en fungerande inre marknad. Den fungerar ju fortfarande inte. Exakt, så det skulle ju mobilisera efterfrågan. Och sen tror jag också se över tänka om våra upphandlingsregler. Man kan också tänka en sån sak som jag tycker är väldigt intressant är att svenska lärosäten anställa jättemånga. Alltså, jag tror det är största gruppen statsanställda om jag minns rätt. Och är ju väldigt stora verksamheter i Sverige. De har ju stora utgifter i form av byggnader och allt detta. Här skulle man också kunna fundera på just lärosäten. Borde inte de kunna gå mer i bräschen för att testa ny teknik själv? On campus, Precis. Eller hur? Alltså, och inte bara egentligen lärosätena heller, utan det skulle kunna vara i offentlig sektor överhuvudtaget. Exakt. Alltså, tittar man på teknisk innovation på sjukhus till exempel, så är ju den oftast väldigt hög. Ja. Särskilt om man tittar på en annan IVA då, eller liksom de liksom intensivvårdsavdelningarna, där har de ju enormt, ligger de ju verkligen i spetsen av teknologi. Men samtidigt så är det otroligt trögt när det kommer till de här stora upphandlingarna. Om man ska få in något IT-system eller någonting sånt där. Och nu, inte minst i Sverige där det är liksom, där är ju så som sjukvården är organiserat. Där det blir ju olika landsting eller hur, som ska upphandla sin egen. Så vi är underkritiska i så många frågor nu, framförallt när det gäller kunna formulera behoven och efterfrågan. Alltså på EU-nivå men också inom Sverige. Och sen har vi de här reglerna som gör att man i offentlig upphandling fortfarande ska gå på pris. Om man tittar på Europas konkurrenskraft och sådär, och så tittar man på allt som behövs för att lyckas med AI. Så i botten så har vi ju att det måste finnas energi. Hur ligger vi till där? Sverige ligger bra till, men Europa ligger inte bra till. Nej, precis. Så är det väl generellt. Jag vet inte hur det ser ut i Kina alls faktiskt, jag har ingen aning. Jo, men Kina har ju gjort den här helt häpnadsväckande omställningen. Alltså de har ju gått från ett jättestarkt beroende av kol och fossila bränslen, men nu har de ju jag tror man har nu konstaterat att det är det här första året som utsläppen minskar eller har pikat. Och att man nu har ställt om, en anledning till varför Kina har ställt om så otroligt offensivt på hållbara energikällor, alltså sol, vind och atomkraft, det är ju för att minska sitt beroende. Ja, precis. Eller för att själv kunna äga. Sen kan man också säga att det vi kanske inte alltid pratar om, men det är ju, Kina kan ju mycket av det de gör faller inte under samma effektivitetskrav som våra offentliga budgetar i vår demokrati. Eller hur? Alltså de kan ju bara ösa pengar i saker utan att behöva ställas till svars på samma sätt som vi ändå gör med våra. De har haft en sån extremt hög tillväxt också, så att det har funnits ett sånt reformutrymme hela tiden också. Men de är ju också otroligt skuldsatta. Ja, det är väldigt spännande. Det är mystiskt att få ihop den där ekvationen. Den är mystisk, och framförallt i morse läste jag att nu har vi ju sett hur mycket importen från Kina har ökat bara 2025 till Europa, och samtidigt som exporten har minskat. Och sen var det en väldigt intressant studie som visade att kinesiska företags vinster är ju minimala. Alltså de tjänar inte pengar på det de säljer. Intressant. Och det är också intressant, för då känner man att det är något som inte riktigt håller ihop. Alltså den japanska ekonomin har ju fascinerat mig väldigt, väldigt länge. Med den här extremt höga skuldsättningsgraden. Fast där har man ju lånat också. Staten har ju lånat av de egna medborgarna. Och medborgarna har det ganska väl ställt. Och, alltså, det är mycket som skiljer sig från vårt ekonomiska system. Så är det, Spännande. Och jag tror vi har, det finns vissa saker vi ska hålla fast vid. Jag tror det är väldigt viktigt med att man inte skuldsätter sig för mycket. Men ändå försöka samtidigt fundera på hur kan vi jobba annorlunda. Så jag tror världen vi är på väg i är så pass annorlunda jämfört med bara för 5 år sedan, att vi måste verkligen se över vår verktygslåda. Det är det jag tror. Och det är därför, och det här med suveränitet också. Alltså jag tror ju att det är inte möjligt. Alltså det går inte att uppnå suveränitet. För om man tittar i nästa lager, om energi i botten, så har vi ju hårdvara sen i nästa lager. Så är det. Och där finns det ju knappt någonting i Europa. Nej. Så jag tror man måste vara otroligt pragmatisk och bygga allianser. Och sen har vi molntjänsterna, amerikanskt, kinesiskt.
Och samtidigt är det ett problem att vara för beroende. Så jag tror navigera det här beroendet. Och samtidigt tror jag skulle gärna se att vi fokuserar ännu mer på våra kronjuveler. Ja. Alltså det jag lärde mig i Kina är ju att i Kina är man otroligt duktig på att peka ut regeringen, men provinser och också företag. När de kommer till Sverige så är de ofta bättre med att peka ut våra forskningsstyrka eller teknikstyrka än vad vi själva är. Ja, det är inte så bra. Nej, det är ett underbetyg. Ja. Nej, men det är ju viktigt. Och jag tror ju just när det gäller suveränitet, det kan ju också betyda att man har någonting att handla med. Exakt. Att liksom, men ni har molntjänsterna, men om vad heter det... Om ni inte levererar molntjänsterna till oss, då stänger vi av det här andra. Vad nu det är för någonting, men någonting som gör ont och som är viktigt. Det kommer vara helt avgörande. Ja. Och det är därför jag tror vi ska fokusera var är vi oumbärliga. Ja. Och det kan vara tillverkningsindustri till exempel. Ja, och det är ett sånt exempel. Att Sverige är ju, det är därför återigen, jag tror därför vi har en sån, var först med en ingenjörsakademi. Det är ju att Sverige har en unik förmåga att bygga komplexa system och till exempel avancerad tillverkning. Och jag tror det är en sån styrka som vi verkligen måste fundera på. Till exempel hur vi ska koppla den optimalt med generativ AI. För att där finns någonting som inte så många andra länder har. Och man kan kombinera de här två. Till exempel USA som försöker få tillbaka sin tillverkningskunskap och industri. Exakt. De kan inte ens bygga en tåglinje längre. Exakt. Så jag tror det. Och sen var det någon som sa att då kan man bli, om man verkligen fokuserar på där man är oumbärlig, där man gör sig oumbärlig, då får man en plats vid förhandlingsbordet. Och det var någon som kallade det för niche superpower. Eller hur? Ja, precis. Det är en bra ord. Jag tycker också det är ett bra ord. Det kanske till och med Sverige kan vara en niche superpower. Jag tror absolut. Och sen tillsammans med andra europeiska länder och inom Europa så tror jag vi tillsammans kan bli ännu mer än en niche superpower. Men då är det viktigt att vi kan välja nisch, tänker jag. Och välja bort. Det är en av de här sakerna som verkar vara väldigt svårt historiskt, eller i alla fall de senaste 30 åren för Sverige, att man inte har velat prioritera. Och återigen, det ser vi ju att andra länder gör. Men där har ju du och Iva tagit ett fantastiskt initiativ. Det här Sveriges framtider som annonserades i september 2025. 100 miljoner kronor i budget, 1300 ledare, leds av Marcus Wallenberg. Berätta om det här, det låter väldigt spännande. Ja, men det kommer väldigt mycket från att det vi har varit inne på tidigare, i de här tider av stora teknikskiften och annan turbulens som vi är inne i, då är det så otroligt viktigt att man har självkännedom, att man verkligen vet vad är Sveriges styrkor och svagheter. Och det låter så banalt, det kan ju företagen brukar vara väldigt bra på det, men som land tror jag inte vi alltid är så bra. Inte lika bra som till exempel Kina eller USA. Så det första är liksom, hur ligger vi till teknologiskt? Och det tror jag är bra, inte bara för regeringen utan det är bra för entreprenörer och få den här bilden, den här kartan, eller hur? Men också för studenter eller för företag och forskare, människor som funderar på att ta sig till Sverige. Så hur ligger vi till? Självkännedom. Den andra är liksom, vad är stora flaskhalsar för att Sverige ska kunna förverkliga sin potential? Vi tittar just nu på halvledare bland annat och vi kommer aldrig, som du sa, vi kommer aldrig täcka hela värdekedjan. Nej. Men det finns områden där Sverige är riktigt, riktigt vass. Där är jag lite orolig, men det är kanske mest på grund av Kista, om man ser KTH lämna Kista och liksom där har det ju funnits den typen av kompetens. Kommer den att försvinna? Men det är också precis det är den frågan. Jag tror det är den frågan vi måste ställa oss allt mer, och lite grann där vi började också med robotik. Där är Sverige traditionellt otroligt starkt. Men vi kan inte ta för givet att det kommer alltid att vara så. Så vad måste vi göra nu? Och då tittar vi på till exempel, vi har tittat också på sådana frågor som dual use. Alltså hur ska man se på teknik, investeringar och innovation kring till exempel AI som kanske både har ett säkerhetsperspektiv och ett civilt perspektiv. Men då försöker vi identifiera såna stora policyfrågor där vi kanske kan bistå med input. Och sen en tredje, en vision. Och det viktiga med en vision är ju inte ofta att man ska ha rätt eller man ska pricka, utan det är att det mobiliserar. Det skapar en riktning, det skapar engagemang. Exakt, och det som har varit nästan överväldigande är så många unga som har hört av sig, och vårt studentråd på IVA som har sagt att just i de här tiderna där vi också pratade om unga människor, de saknar framtidstro.
Och det ska man inte trivialisera. Jag tror den här känslan om att man är på väg någonstans. Ett samhälle som vill uppnå någonting tillsammans och vill jobba för det. Så jag tror det är någonting som jag har lärt mig längs vägen i det här initiativet. Att det är väldigt viktigt, tror jag, att förmedla just nu. När tror du att arbetet kommer att resultera i någon slags första version av den här visionen? Alltså vi har för avsikt att publicera den första till hösten. Ja, för att spännande. det andra som vi sa var att vi kan inte ha ett 5-årsprojekt och så kommer visionen efter 5 år. Inte när vi alla har pratat om hastighet. Nej, utan vi börjar med en första rapport detta året. Och det blir ju extremt förankrat i alla fall i näringslivet då, tänker jag, med alla de här ledarna. Det är så positivt gensvaret vi har fått från näringslivet och väldigt många företagsledare som verkligen verkar känna att det saknas. Det har saknats en plats eller en kontext där man kan tänka mer långsiktigt tillsammans. Men också till exempel med facken, med akademin, alltså liksom tillsammans, alltså inte bara näringslivet själv, utan de är väldigt intresserade av att man för det här samtalet kollektivt, så att säga, i en grupp. Och sen, Men sen börjar det snurra en massa idéer i mitt huvud, för jag tänker så här, 1300 ledare, nu har vi generativ AI, kan vi inte liksom suga ut kunskap ur alla deras hjärnor, kan vi inte det är en väldigt intressant... Vi borde kunna använda teknik här också. Och det är faktiskt ett av mina mål med IVA när jag klev på. Det är ju att vi måste jobba ännu mer med datadrivna ansatser och med teknik. För att få fram den här kollektiva... Tänk all kompetens och intelligens som finns i den där gruppen. Men så är det. Och vi måste bli ännu bättre på att nyttja den här kollektiva intelligensen. Och den finns ju inte bara hos ledamöterna och hos näringslivet, utan den finns ju i hela samhället. Och jag tror, det är förhoppningen att det här projektet ska också bidra till att vi hittar bättre sätt. Och där ser man ju att man måste... Det finns så många människor i det här landet som har så mycket kunskap. Men hur kurerar man det? Så att det blir en mycket större helhet. Det är det som vi hoppas kan bidra till lite grann. Sociala medier och det här algoritmiska styrningen av innehåll och så vidare har ju lett till filterbubblar. Och det har säkert bidragit, om inte orsakat, en del av den polarisering som vi ser idag i USA till exempel, som påverkar hela världen och som kanske också har lett till en annan världsordning och så vidare. Så sätter man det i det perspektivet är potentiellt de teknologiska konsekvenserna väldigt stora för demokratin. Och då är ju frågan, hur kommer AI att påverka demokratin? Ja, och jag tror det är en otroligt viktig fråga vi måste ställa oss mycket mer. Och där också frågan är hur ställer vi oss den här frågan på ett effektivt sätt? Eller hur? I vilka sammanhang måste vi diskutera den och vad ska vi komma fram till? För att jag tror det här kommer att vara, alltså det ser ju också många av de tyngsta AI-forskarna. Vi hade Joshua Bengio, en av de mest citerade AI-forskarna, som är väldigt bekymrade, tror jag, över just den här frågan. Så för mig är det en helt avgörande fråga. Och jag tror Jeffrey Hinton också. Jeffrey Hinton, absolut. Och vi måste kunna... Ibland känner jag att folk tror att nej, vi kan inte... Om vi ställer oss den här frågan så hamnar vi på efterkälken teknologiskt. Men jag tror vi borde ha tillräckligt mycket självförtroende att Sverige är ett sånt land som borde kunna ställa sig frågan, hur ramar vi in den här tekniken där vi började, eller hur? Utan att stävja den, att hämma den, utan bara säkerställa att den verkligen... inte undergräva vår demokrati, för att det är ett reellt hot. Jag tror absolut, och det är ju inte minst för att ett antal krafter och länder nu försöker ju använda sig av AI ganska medvetet för att undergräva demokrati. Dagligen, alltså hela tiden. Och jag som är född och uppvuxen i Tyskland, jag läste nu häromdagen inte bara Hannah Arendt, The Banality of Evil, men också Thomas Mann, en av de mest kända författarna, som skrev ju under 40-talet om demokrati, där han sa demokrati är ju ingen rättighet, utan det är någonting vi måste kämpa för hela tiden. Och jag tror inte minst i dessa tider, men det finns en sån enorm potential att AI skulle kunna stärka vår demokrati. Så det är det jag tror vi ska ha i sikte. Och sen samtidigt, och det som är den stora utmaningen, då är vi tillbaka till vad kan små länder som Sverige göra? För att när det är Kina och USA, framförallt USA kanske och Kina, men Kina kommer ikapp väldigt snabbt. Men när det är de här två länderna, vårt styrelseskick vi just nu kanske inte tycker är optimalt.
det är dagens underdrift. Och när de får sätta ramen, när det är de som kommer att sätta spelreglerna för hur den här tekniken används, då bådar det inte alltid gott för demokratin. Nej. Och det är en kamp som vi måste utkämpa alla medvetet och strategiskt. Jag tror det är bra att påminna sig om just att AI faktiskt kan hjälpa oss i demokratiska frågor också. Ja. Som till exempel så kan alla människor som kanske haft svårare att uttrycka eller skriva en debattartikel eller vad det nu än är för någonting få möjlighet att uttrycka sig. Ja. AI har en fantastisk potential att öka kunskapen, och kunskapen är ju grunden till en demokrati. För att om du inte har kunskap så kan du inte fatta informerade beslut. Ja. Och rätt använt ska man säga, kan det bidra till att vi lär oss mycket, mycket mer. Vi har tillgång till information på ett helt annat sätt. Allting är sökbart. Vi kan sammanfatta saker och så. Men det finns en minst lika stor baksida här. Där AI kan ersätta sanningen. Där AI tänker åt oss och vi stänger av våra hjärnor och liksom bara gör det som vi har promptat fram. Eller tycker det vi borde tycka. Där liksom det här algoritmiska får ta över och där vi bara matas med det vi vill se utan att det har någon koppling till verkligheten längre. Och då är ju demokratin verkligen i fara. Och precis, och jag tror vi ser ju båda delarna, eller hur? Vi ser, det intressanta med AI, den kallas ju för en general purpose technology, men den är ju, jag tycker att den skiljer sig från till exempel, det fanns andra som man kallade för general purpose technology i historien, det ena var ångkraften och det andra elektricitet. Precis. Men AI är ju helt annorlunda, yet again completely different, just i den här tillgängligheten som du pratade om. För att ångkraft och elektricitet, det var ändå liksom en begränsad grupp som kunde nyttja den sen för hela samhällsgagn. Det här påverkar alla. Det här påverkar alla och det gör ju kunskap så otroligt potentiellt, så otroligt mer tillgänglig och förståelse. Men det måste användas på rätt sätt. Och också det här, vad är det för data vi använder för att bygga de här modellerna, eller hur? Vilka värderingar bygger vi in i de här modellerna? Allt detta blir ju väldigt avgörande. Och sen inte minst det som man är tillbaka till, det här med omdömet. AI-dilemma. Vi har kommit fram till ett moment som vi kallar AI-dilemmat. Så du ska få ett kuvert och så får du öppna det och läsa upp vad du har hamnat i för situation. Spännande. EU satsar stort. Det är 2027. Nya genombrott inom språkmodeller och AI-agenter har kraftigt ökat försprånget för amerikanska och kinesiska bolag. EU beslutar att satsa 2000 miljarder euro för att bli världsledande inom ett begränsat antal framtida nyckelteknologier. Varje medlemsland ska nu peka ut det område man vill specialisera sig på. Regeringar ringer dig och vill ha ett snabbt svar. De politiska förhandlingarna har redan börjat. Vad ska Sverige satsa på? För det första skulle jag säga att framtiden kommer att handla med att hitta, att teama upp på rätt sätt. Så jag tror, lite grann kan jag ibland känna att man i Sverige tror att man klarar av mycket själv. Så det första jag skulle säga är att man bör försöka hitta de rätta parterna. Ring Finland och Norge. Exakt. Och tänk också lite nytt. Ibland kan jag känna att Tyskland är inte alltid en fel partner när det gäller industri, till exempel. Men också utanför EU. Så det ena är find the right partners. Det andra är titta på vad vi har. Alltså Sverige skiljer sig från andra länder i att vi har ganska många företag som satsar otroligt stora belopp på forskning, alltså på nyckelteknologier. Så jag tror, titta på det och se vad man kan göra av det. Och sen såklart titta också på forskningsstyrkor i Sverige. Men så jag tror att prioritering det finns olika nivåer som man kan prioritera. Man kan också prioritera i samarbete, i allians med andra. Så att man inte behöver välja bort vissa saker helt och hållet. Det var ett diplomatiskt svar. Exakt. Du vill inte peka på så här, okej, det är chipindustrin. Eller något. Nej, och vi var ju precis inne på det här med, jag tror för det första att det är rätt att man kommer att behöva prioritera, för att det är det alla andra länder gör, men det finns också olika sätt att prioritera. Alltså, och sen det andra är att jag tror att AI är ju en sån teknik som är en sån general purpose technology där jag tror Sverige borde ha förutsättningar i näringslivet, framförallt inte minst i näringslivet kanske. Jag skulle säga just nu inte nödvändigtvis så mycket på forskningsfronten. Det var ju någonting som
Eller hur? Men inte minst näringslivssatsningar. Ja, näringslivssatsningar är ganska enastående. Och det vi pratar om privata kapitalinvesterare och entreprenörskapet. Så det känns ju som en no-brainer. Ja, jag skulle sagt fysisk AI. Ja. Liksom just tillverkningsindustri. Och det håller jag faktiskt också helt med om. Så jag känner att det är där vi har en USP. I att koppla AI till tillverkning. Vad är meningsfull AI för dig? Meningsfull AI tror jag det är som gör min vardag bättre. Utan att förstöra planeten. Och det hoppas jag att vi har inspirerat till här nu. Att det är några där ute som känner att men jag vill nog göra klimatanpassad AI för industriella tillämpningar, tillverkningsindustri i Sverige till exempel. Och det ska bli jättespännande att se också vilken riktning som kommer att pekas ut nu i det här Sveriges framtider. Och om det kan bli någonting som engagerar till att skapa mer meningsfull AI. Stort tack för att du kom hit. Tack själv. Tack också till alla som har lyssnat. Om ni har några idéer till ämnen eller så får ni gärna höra av er. Vi plockar gärna upp det här i podden och så är vi väldigt tacksamma för alla som har kommit in och börjat prenumerera på podden på sistone. Tack för det.